I den här genomgången ska vi göra uppgiften. Vilket år dog Gustav Vasa? Genom att beräkna integralens värde får du svaret. Beräkningen ska göras med hjälp av primitiv funktion. Och då har vi från 0 till 10. Och så har vi vår funktion 3x upphöjt till 2 plus 10x plus 6dx. Och innan vi gör en primitiv funktion så vill jag lyfta upp formelbladet. För den här ska vi lösa med hjälp av integralkalkylens fundamentalsats. Och den har vi i formelbladet. Här har vi integralkalkylens fundamentalsats. Och då står det på höger sida hur vi gör. Sedan vill jag också visa på att primitiva funktioner har vi också i formelbladet. Och då ser vi att här till vänster står funktioner. Och vi har ett polynom, det vill säga den. Och då ser vi till höger hur den primitiva funktionen blir. Och den ska vi utnyttja nu när vi löser den här uppgiften. Och vi börjar då med att göra en primitiv funktion på denna. Och då har vi 3x upphöjt till 2 plus 1 som är lika med 3 dividerat med 3 plus 10x upphöjt till 1. Men så ska vi ta plus 1 så då får vi en 2 och då måste vi dividera med en 2 plus 6an är en konstant. När vi har en primitiv funktion så lägger vi på ett x istället för att ta bort konstanten som vi gör när vi deriverar. Den nedre integralgränsen är 0 och den övre är 10. Så 0 och 10. Det här kan vi skriva lite snyggare. Vi kan ju förenkla 3 dividerat med 3 är en etta och 10 dividerat med 2 det är ju en femma. Så då gör vi denna förenklingen innan vi börjar sätta in nedre och övre gräns. Så då får vi x uppe till 3 plus 5x uppe till 2 plus 6x och 0 och 10. Nu sätter vi in övre minus nedre. Och då så använder jag parentes för att visa detta. 10 upphöjt till 3 plus 5 gånger 10 upphöjt till 2 plus 6 gånger 10 minus nedre är ju en nolla så då får vi 0 uppe till 3 plus 5 gånger 0 uppe till 2 plus 6 gånger 0. Så då ser vi att hela den här kommer vara 0. Det här utvecklar vi 10 uppe till 3, det är ju 1000. Plus 10 uppe till 2 är ju 100 gånger 5 så det är 500. Plus 6 gånger 10 är 60. Och detta är lika med 1560, det vill säga året Gustav Vasa dog var 1560 eller 1560 om man hellre vill säga det så. Så här har vi utnyttjat när vi gör en räkna ut den här integralkalkylens fundamentalsats. Vi behöver först göra en primitiv funktion och därefter sätta in övre gränsen minus nedre gränsen när vi har gjort en primitiv funktion. Och då kommer vi fram till 1560 att Gustav Vasa dog då.